Då har det blivit dags för den femte föreläsningen i den här kursen i Design Patterns. På den här föreläsningen kommer vi inte bara ta upp mönster. Vi kommer här ta upp tre mönster. Builder, Flyweight och Prototype. Vi kommer även diskutera kring MVC och Model 2 och lite annat också från boken. Så vi hoppar direkt till slide 3. Där vi har MVC förklarat. Eller kanske egentligen inte förklarat, utan man visar mer vilka mönster ingår i MVC. MVC är ju ett sätt att designa applikationer ofta med användargränssnitt. För att göra en svag koppling mellan gränssnittet och logiken bakom. Så view här. Det är det gränssnitt som möter användaren. Controller är den som tar emot input kan man säga bakom. När view, till exempel användaren trycker på en knapp, så skickar view det till controller. Controller i sin tur skickar det till modellen som är logiken. Och där kanske det här ändrar tillståndet på den. Alltså användaren har gjort en inmatning. Då kommer modellen sig meddela att jag har förändrats och view kan hämta den nya informationen och visa. Då menar författarna att det finns tre stycken designmönster här närvarande. Den första är composite. Vad menar de med det då? Ja, generellt är ju användargränssnitt uppbyggda som en composite. Om vi tar exempel från Java där fönster i sin tur består av paneler och liknande. Och paneler kan ha andra grafiska komponenter i sig. Och när det skickas ett meddelande att ett fönster ska ritas ut så kommer ju den dessutom att skicka det till alla komponenter som den består av. Och ifall de komponenterna består av andra komponenter kommer de också meddelas att de ska ritas ut. Precis det som händer i Composite med andra ord. Vi meddelar fönstret, men egentligen så innebär det att vi meddelar kanske 20 komponenter, men vi behandlar det som en. Nästa är strategy. Alltså, view har en controller. Alltså har brytit ut det beteendet till en controller för att vi enkelt ska kunna byta beteende, alltså ändra controller. Det sista mönstret är observer. Det gör ju alltså att vi får en lätt kan ha en till många relation med svag koppling mellan vårt gränssnitt och vår logik. Fördelen här är ju att vi kan ha flera gränssnitt som lyssnar på samma logik. Vi kan också ha olika typer av gränssnitt som lyssnar på samma logik. Om en användare gör en uppdatering så vill vi att den uppdateringen ska ske hos alla andra användare direkt. Oberoende vilket gränssnitt de sitter i för tillfället. Alltså använder vi Observer. Så i Model View Controller så får vi in tre stycken designmönster. En spännande diskussion följer sedan då på slide 4. Då tar de upp Model 2. Det är kanske ett begrepp som inte används så mycket. Jag hade nog kanske inte hört just det begreppet förrän jag läste den här boken som vi har som kurslitteratur. Det är helt enkelt ett sätt för att skilja MVC för vanliga applikationer och MVC för webben. För MVC på webben fungerar lite annorlunda och det har ju med att göra hur HTTP och liknande protokoll fungerar. Att det går inte att göra på samma sätt. Och eftersom det här är en kurs och en bok som använder främst Java så är ju exemplet såklart med Javas variant med JSP och servlets. Så view är ju JSP-sidor eller HTML-sidor. Controllern är en servlet. Och modellen, här står inom parentes databas, men det är ju även logik kring det. Det är inte bara själva databasen. Så även här, användaren trycker på en länk. Det skickas till controllern. Controllern ändrar tillståndet i databasen, i logiken, i modellen. Här däremot kan inte modellen meddela JSP-HTML-sidan att den har förändrats, utan förändringen måste gå tillbaka via controllern och sen ut och så visar vi den uppdaterade förändringen. Den stora frågan är dock,
Finns de här tre mönstren i denna applikation fortfarande? Är det fortfarande Composite i våran View? Kan vi säga att det är Strategy, våran Controller? Och använder vi mönstret Observer? Bokens författare resonerar lite kring de här och kommer väl nästan fram till att ja, de finns lite hyfsat kanske. Alltså de menar att principerna finns, men man kan ju egentligen inte säga att mönstren finns. Alltså en stor poäng med Observer här är ju den här frikopplingen en till många relationen. Och den är ju helt omöjlig här. Eller den måste ju lösas på helt andra sätt i alla fall än vad det mönstret menar. De resonerar också kring Composite, att även en HTML-sida är en form av Composite. De här olika taggarna är ju olika nivåer och även där kan en tabell bestå av andra tabeller och liknande. Men det är ju inte heller där, absolut inte på samma sätt som i till exempel fönsterhantering i Java skulle jag säga. Den som är mest lik är kanske Controller, att det är lätt att byta strategi skulle man kunna säga. Men det går inte att göra på samma dynamiska sätt som det går i Java att göra skulle jag säga. Så man skulle säga nja till de här mönstren, men fortfarande är Model 2 ett bra sätt att strukturera när man bygger webbapplikationer. Här är ju våran view och våran modell, alltså våran logik, helt frikopplade, vilket är en väldigt bra idé. Det är väldigt enkelt att byta det grafiska gränssnittet. Till stor del kan ju en GUI-applikation och en webbapplikation jobba mot samma logik. Sen på slide 5 så ser vi en klassificering av mönster. Den har vi inte mött tidigare i den här boken Head First. De är indelade efter deras syfte, alltså vad används mönstren för. Och på den andra axeln kan vi se då, är den främst på klassnivå eller är den främst på objektnivå? Klassnivå innebär ju att mönstret främst använder sig av arv. Och det kan man ju tycka lite konstigt att det är bara fyra mönster som finns där. För nästan alla mönster innefattar ju arv, polymorfism och användande av det. Medan nästan alla istället ligger på objektnivå. Så att mönstret ligger på objektnivå innebär inte att vi inte använder oss av arv. Utan att mycket av poängen är att använda komposition istället. Alltså ett bra exempel här är ju Strategy som vi hade. Poängen där är ju att istället för att ha en stor arvstruktur så har vi valt att bryta ut beteende och använder komposition istället. Adapter är ett mönster som finns på båda här. För då kommer vi ihåg adapter på klassnivå enligt den här kategoriseringen. Det är ju nu använder multipelt arv. Vi ärver både från det gränssnitt som vi förväntar oss men från även från den funktionalitet som vi tänker använda. Adapter som ligger på objektnivå använder fortfarande arv. Vi ärver från gränssnittet. Men sen använder vi komposition. Alltså vi har en medlemsvariabel som har den klassen med funktionaliteten. Vad är poängen med den här då? Det är ju egentligen bara för att försöka strukturera upp det lite grann. Gör det lite lättare. Men tycker man inte att den tillför sig jättemycket så är det inte så viktigt. På slide 6 då så finns det några punkter som vi kan använda oss av när vi har lärt oss massa mönster. Och det hoppas jag verkligen att ni har också. Den första, KISS-principen, som är typ keep it simple, parentes stupid. Alltså helt enkelt, gör ingenting mer avancerat än det behöver vara. Men generellt när man programmerar mönster är jättebra. Men inför dem inte bara för att ni tycker att det är spännande med mönster. Om de inte ger en bättre design så ska man såklart inte använda sig av dem. Nästa punkt, refactoring. Det är ju helt enkelt när man jobbar med äldre kod och strukturerar om den, förbättrar den. Och refactoring är ett utmärkt tillfälle att införa mönster. När man sitter och arbetar om gammal kod så kan man ofta då se, skulle jag kunna förbättra det här genom att införa ett mönster? När jag ändå ska göra en ändring här, ska jag kanske göra så här också. För då får jag ju en mycket bättre design i framtiden. Så nästa gång jag behöver en ändring så blir det mycket enklare. Den tredje saken då, det är delad vokabulär. Och det är någonting man absolut inte ska underskatta. Alltså helt enkelt,
Vi har ord för det vi pratar om. När man sitter och ska diskutera designen på sin applikation så kan man nu bara säga, är det inte bättre att vi använder strategy här? Eller vore inte det här en bra idé att införa mönstret state? Genom att bara säga det ordet så har jag kommunicerat ett helt koncept till alla andra. Om alla inte känner till patterns så måste jag istället säga, vore det inte bättre att vi tog den här klassen, bröt ut den till den här arvstrukturen, gjorde så här och så här, och förklaringen skulle ta mycket längre tid. Alltså nu kan vi diskutera kring det här, och genom att bara säga ett ord så vet alla andra vad vi menar. Då är vi redo att ge oss på de här tre mönstren som kommer här. Och i den här Head First-boken så är de här mönstren ganska översiktligt beskrivna och kommenterade jämfört med alla andra mönster. Boken har ju prioriterat ett antal mönster som de tycker är vanligt förekommande och lätta att lära sig. Och de är ju de viktigaste. Sen finns det vissa mönster här som är jättebra, men de är kanske mer nischade, används inte lika ofta och därmed är de inte lika viktiga. Vi kommer ändå gå igenom dem i kursen här också, men vi kommer inte lägga samma tonvikt kanske vid alla de här. De som kommer i den här föreläsningen lägger vi ändå lite mer tonvikt på än vissa mönster i den sista, där det kommer ganska många mönster, men som är väldigt nischade skulle jag säga. Vi börjar med Builder på slide 7. Mönstret Builder separerar skapandet av objekt från de konkreta objekten så att samma konstruktionsprocess kan skapa objekt med olika sammansättning. Det här är alltså ett skapande mönster, har stora likheter med alla factors och liknande som vi har tittat på förut. Där vi har tittat på Factory Method och Abstract Factory. Helt enkelt, vi har en Builder och den har flera metoder som gör små steg. Och sen när det är färdigt så kan vi hämta ut resultatet. Sen har vi konkreta klasser som ärver från den här. Och som ju har implementation då. Och Builder skulle kunna vara ett interface. Det kan vara en abstrakt klass. Och det kan såklart vara en konkret klass med default implementation. Men om vi återgår till de här designprinciperna så skulle ju de föreslår ju att vi ska försöka ha så mycket abstraktion som möjligt. Med andra ord, det ideala är ett interface, ingen som helst implementation i Builder. Vi tar ett exempel på slide 8. Och där har vi ett exempel från, inte från den här Head First-boken, utan från Gang of Four-boken. Vi har helt enkelt ett interface, text converter, som är en Builder. Den har metoder för att ta emot tecken, fonter och liknande. Det här är ju bara ett exempel här. Alltså helt enkelt alla olika typer av formateringar vi kan hitta i ett dokument. Vi har en director. Den går igenom ett dokument här nu då och ser. Kommer vi till tecken då skickar vi in det. Kommer vi till en formatering så skickar vi in det på olika sätt. Om det är fonter så skickar vi till convert font och liknande. Sen har vi ett antal konkreta såna här converters. Bland annat har vi här ASCII converter. Den är egentligen bara intresserade av tecknen, inte av någon formatering. Och det visas här genom att den bara har metoden convert character. En annan, om vi valt att ha text converter som interface måste vi ju i ASCII converter även implementera de andra metoderna, men har de tomma i så fall. Sen har vi två andra typer här också. Så helt enkelt, om vi hade vår ASCII-converter, den kommer bara vara intresserad av alla tecken. Så när vi har gått igenom, till exempel om vi valde att gå igenom ett RTF-dokument och sen efteråt så tar vi getText från ASCII-converter så kommer vi bara få texten från den. Medan någon annan har gjort en formatförändring, någon av de här kanske var en PDF-converter, då har vi istället konverterat RTF-dokumentet till ett PDF-dokument. Det blir väldigt lätt att byta vilken converter vi använder. När director känner ju inte till vilken converter som den kommer använda oss av. Poängen med mönstret var ju här att vi bygger upp det här i flera olika steg. En factory var att vi skapar direkt ett objekt. Här är det istället att det sätts samman det här objektet i flera olika steg. På slide 9 så kan vi se ännu ett exempel. Och det är också samma exempel som vi har tittat på när det gäller de andra skapande mönstren också. Det var Abstract Factory och Factory Method.
Alltså hur vi skapar labyrinter i vårt spel här. I de andra exemplen då hade vi ju till exempel också Build Room, Build Door. Men de returnerade ut rummen, dörrarna och liknande. Här istället så anropar vi Build Door, Build Room. Och den här bilden kommer hålla samman alltihopa. Och sen när vi vill ha hela den här labyrinten, då säger vi Get Maze och får ut hela. Alltså den internt, den här bilden, skapar hela labyrinten. Till skillnad från om vi skulle använda Abstract Factory eller Factory Method. Då vi fick ut de olika delarna och sen satt ihop dem själva. På slide 10 ser vi mönstret Flyweight. Flyweight gör att vi kan dela på ett antal finkorniga resurser på ett effektivt sätt. Alltså finkorniga betyder små kan man säga. Alltså helt enkelt, här har vi en form av factory i sammanhanget. Vi har vår klient. Klienten känner till vår flyweight factory och säger att nu vill jag ha en flyweight och skickar in en nyckel. Och den kommer ha ett antal flyweights som här finns nedärvda i två olika typer. Och vi ser även lite kod i flyweight factory. Ett exempel på det på slide 11. Och då har jag varit så fräck så att jag återanvänder exemplet som vi hade för Singleton. Där gjorde vi en Image Factory. Alltså vår Image Factory, som här också är en Singleton, men det är inte det vi vill förklara här nu. Utan den har metoden GetImage och vi skickar in ett namn och vi vill ha en bild tillbaka. Poängen med det här mönstret det är att vi har ett antal finkorniga resurser här. Det är onödigt att duplicera dem. Alltså de tar ju oerhört mycket minne. Det är onödigt att ha samma bild inladdad 100 gånger i minnet. Vi har kanske ett spel där många fiender representeras med samma bild. Då är det ju dumt att ladda in den flera gånger. Alltså det är bättre att de återanvänder samma bild. Alla refererar till samma bild. Och det kan man göra på det sättet. Alltså alla hämtar sin bild från det här stället då. Och det gör ju också att vi är garanterade att det är samma bild de refererar till. Ingen laddar in bilden själv. Så att när de anropar GetImage, skickar in en sträng. I det här fallet så tittar vi våran mapp om den finns. I så fall ger vi en referens till den. Om den inte finns där så laddar vi först in den, lägger våran mapp och sen ger referensen till den. Ett enkelt sätt att dela på resurser helt enkelt. Prototype på slide 12. Mönstret Prototype anger objektet som ska skapas genom en prototyp som kopierar sig själv och därmed skapar nya objekt. Alltså ett väldigt enkelt mönster. Vi har metoden clone och den ärver vi ner till alla som ska kunna klona sig själv. Och med hjälp av clone-metoden så gör objektet en kopia av sig själv. Inte svårare än så. På slide 13 då, så har vi några två exempel, dock inget klassdiagram då. Det första vi kan tänka oss det är kanske ett breakout-spel. Om vi spelar tillräckligt länge så kan vi få multiboll. Vi ska till exempel ha tre bollar helt plötsligt. Då kanske vi vill använda oss av clone, att klona bollen och ge oss två kloner. Poängen här skulle ju vara då att den ursprungliga bollen den känner ju till allt om sitt tillstånd. Och istället för att börja ge det ut till någon annan, som bollen själv skapar de här två klonerna, så kan den ju göra det utifrån sitt tillstånd. För alla de här tre bollarna ska kanske från början vara på samma plats, men de ska ha lite olika riktning. Och alla de här tillstånden känner ju bollen själv till. Så då kan ju göra det, den skapar med klon en boll som har samma plats som den själv, men en lite annan riktning. Så helt enkelt ett sätt för att inte behöva exponera det här tillståndet mer. En annan användning det är ju helt enkelt om vi vill använda den här vanliga factory som vi har pratat om. Som inte är ett designmönster men som är en trevlig lösning. Då hade vi förut en shape factory med en statisk metod create shape. Sen hade vi helt enkelt en if-sats. Och kollade, är det en rectangle vi skickar in, då kör vi new rectangle och returnerar. Med clone här så kanske vi kan göra en mer spännande och rolig lösning tycker vi. Alltså i våran metod create shape skickar vi in en sträng
Vi matchar den mot en mapp vi har och anropar sen klon där. Alltså vi vill ha ett av den typen och klona den typen som ligger där. Alltså det blir helt enkelt ett sätt att göra ett dynamiskt new, eftersom vi inte vet egentligen vilken exakt klass den har. Då behöver vi heller inte veta det. I det här fallet så har vi gjort allting static här, men det skulle man kunna gjort så att det här var en singleton eller liknande också, om man tycker att det är en bra idé. Alltså helt enkelt, vi har en mapp där det finns matchningar mellan en sträng och ett objekt. Sen i CreateShape skickar vi in en sträng, eller vi kanske egentligen vill ha en enum eller liknande för att få lite mer typkontroll här. Det här känns ju lite läskigt måste man säga. Vi skickar in strängen i våran mapp, vi kör clone där. Nu finns det ju ingen som helst felkontroll här. Skickar vi in en sträng som inte finns, då kommer ju den här mappen ge oss 0 tillbaka. Vi försöker anropa clone på 0 och så får vi ju såklart ett 0 pointer exception. Så lite felkontroll kommer vi vilja introducera här. Men det är bara så att ni ska förstå användningen av mönstret. Det var den femte föreläsningen.